Du är från Stockholm eller? Kullar ni mycket? Ja, varje torsdag kör vi. Dragon's Lair. Ja, det har varit varje gång jag spelat X-Men. Mm. Ja, det är ganska stort det. Det är nästan halva stora lokaler. X-Men. Lycka till. Detsamma. Vad kul. Ja. Det ingår i lycka till. Mandatory Draw. Upgrade. R&D. En stor ja. Det får hon igen. Det är det bara ett år här uppe. Vi kör bara väl. Det är perfekt. Så perfekt. Måste pengar. Ja. Så då. Install. Ja. Ett kort på hand. Yes. Kasta måste kanske det ser ut men slänga min 5 jag får pengar kan jag lägga ihop dem men tar du det var bara en upgrade där borta. Jag kommer inte. Så var det inte helt still i huvudet.
verkligen. Ska jag kolla? Ja, precis. Hur många kort är det, va? Ett. Jag vill börja med en rebirth. Ja. Det är ingen wizard. Nej, men... Det är svårt. Jag tar det då. Och lite värre. Kring två. En raven. Ja, right. Christian Riddles. Tung. Den har jag inte sett på ett tag. Den ligger. No. Jag har två från Pants. Men det tar ju bra. Kan det vara där borta? Jag springer. Här? Ja. Så det betyder att jag måste betala en massa pengar. Det kostar 5 extra om vi slår en agenda på den här servern. All right. Och det gäller även att trasha den först. Ja. Vilken vill accessa först? Jag kan accessa den. Den? Ja. Bara ge det. Ja. Access. Ja, tack. Så får du liksom fem eller så snart. Annars måste jag ringa igen. Fem pengar, det är mycket alltså. På andra. Yes. Kan du ha på? Kan du ha på pengar? Men det tar ju bra.
Det är en surprise torch. Det var ju bara. Konkurrens är springer på den här pedkampen. Fresh out from the camp. Får en peng? Ja. Välj en bra kortkist. Man hade lärt sig. Men det tog bra. Ja. Det var ju once per turn också. Det var något som tog mig lång tid att lära mig. Jag tror jag inte kan ha en link kvar. Jag tror att jag vinner runda. Så är det uppenbarligen sätt att vinna runda på sig. Där man drar ett kort. Springer jag till den andra menu. Har du det? Norris? Ja, dags att ta först. Trash med... Nu, ja, du restade aldrig Christian Grille, så den är inte aktiv, alltså såhär, kort som du säger, du måste ha gjort det accent, alltså success för han på nästa, men då spelar jag mining accent. Nu tar jag fem. Ja. Och sista är first. Yes. Jag får en peng. Men tar du dem? Jag tror ett kort. Tre i svårt. Ja, vi kan okej. En nima. Jag har ingen kort. Jag tappar ett klick. Yep. Arne. Norris. Success. Han ligger. Magnus. Ja. Skar. Då är jag klar. Får en credit. Men tar du då? Tar du en credit? Vilket tar du?
Norris. Spring over. There's another one down there. Norris. Vad CSD är, om jag trashar, så jag får ner att det är en asset där trashar den. Ja, install. Install. Då trashar jag. Springa igen. Reaction. Edward Kim. Sista så drar jag ut. Och trasha Black Oak. I didn't want to do it. I didn't want to do it.
Yeah, really? If you didn't understand from my reaction, me too. Jag kan spränga där igen. Och sen tar vi det sista. Får en peng? Men det tar det bra. Yeah, but I think yeah. Men hinner liksom man tittar på sina kort i den här på reading. Det ska vara också. Ställer över den. Ja. Tar på pengar. Ska vi lägga an då? Sen kan jag springa där. Ja, betala över ett då. Sen går vi vidare. Access? Ja, tack. Jag tar en tag. Och jag blandar ihop leken. Sen betalar jag väl två. Oj, måste jag betala fyra för kunder. Jag tänker att det är räknat med för den här stycket till. Sätt in Robbe Sampi. Du vill ha byt den här, jag kommer att göra med mina andra. Vi kan prata någon. Det är också en fråga. Istället kan man power hem. Jag tar fyra pengar istället. Nej, okay. Vi tar första. Bankers? Nästan ett. Och tre. Vad tror du då? Någon som sparar den? Ja. Ja, just det. Man diskar den. Jag får fyra pengar. Kommer vi se över den? Så jag ska ta med den istället. Så den är den framför. Oj.
Ja, sista klicket. Ja, kom igen. Kan vi börja med att titta på vad du har, Mine action. Jag har inte tagit det här. Bara gör jag springer på. Nej, fan, det är jag som är det. Gud vad den är. Jag tänker ju att det är en mappad version. Fredrik Lindberg, så kan jag väl springa HQ då? Just den sista. Det är sent dock. Jag gärna haft någon längre. Ja, jag förstår det. Jag får fyra pengar. Men det tror du då? Nej, mycket till. Har du upp den? Ja. Klick ett, dra ett kort. Jo, att jag har... En stor, en stor. Jag kan springa. Har en Raven även till. Men när man installerar ett program så får man ta bort andra program. Ja, just det. Ja,
Snackar. Och sen får jag mandatory draw med DBS. Så det kostar mig 4. Och sen kostar det 3 att bryta den. 3. Yes. Ja. Då har jag använt de här. Nej, då har jag använt Steam. Det här är sista Steam. Ja, det är Steam. Just. Sen... har jag ingen anledning att resa. Ja. Då vill jag accessa den här. Vilken? Får en tag. Och sen en trace. Som har 15. Indexen. 31 minuter kvar. Yes. Betalar en värdpall. Yes. Så betalar jag 2 värdpall på barnet. Tänk så här. Ja. Kan du indexa? Ja. Jag menar, jag har spänt. Får vi se om det är. Jag förstår. Klick kvar och två tax. Här springer jag åker sista. Vi talar väl 1-2 då blir det väl. Eller sista. Det som jag har två taggar. Eller? Nej, den har cirka 2 bra. Så 1. Och sen betalar jag 2-3. Ja. Trash. Tråkigt. Den hade jag gärna haft. Ja, jag förstår det. Jag har inte jobbat igen. 5 credits. Men sorry bro. Ja, du har ingen mer. Låna mig så jag tänkte. Okej. Men det är så att man tappar dem. Om man vill ta igår liksom på. Jag vet, jag tänker att ibland så kan man locka till. Speciellt jag. Nej, men det är för att
Du har inga face down där. Nej, du kollade förut. Någon gång. Någon gång. Trashat allt sen dess. Fick ett drop. Fick två drop. Smart. Så då betalar jag 1. Och sen så betalar jag 3. I already checked that. Nej, det är okej. Är du klar?
Springa väl igen. Betala ett malpeng. Ah, jag hade 15 minuter här. Shit, bra spelat. Bra game. Jag var lite osäker på vad jag skulle springa där eller inte. Det känns ja. Som, för jag hade ju ändå pengarna och bara så här, fan, ja, och du visste att det hade dragit 15 minuter också. Visste jag? Måste ha sett en Findex igen. Nej. Den okay, måste vara första efter. Coolt. Jag visste att DBS gjorde det. Uff. Ja, kul. Det känns väl som att dina bra assets kom lite sen. Ja, det var alltså, lite. Alltså Patkan är inte det första, men då, även om de är så väldigt no trash. Mm. Så det är lite otur. Oj. Ja, är det expose? Jag vet. Eller fast det är inte expose på honom. Det är man på jacka i. Det är inte expose. Jag tänkte på 419 och sitta och släpp den. Ja, just ja. Jag vet inte om jag spelar helt rätt. Det känns som att när man väl har sådana bad pubs så vill man ju typ trash assets. Men det kändes, det tog emot. Ja, Banker slog ju på en. Just den här rundan när jag fick skåra min bil så jag blev av med din agel eller din current. Och samtidigt från Banker samma runda på en merchant store. Det var en skön runda. Man vet ju att det är det också. Det är så här, det är inte värt att betala 7 pengar plus en price för det. Plus en tag från. Alltså det är liksom så här, det är inte värt någonstans. Det är svårt. Men sen om man inte gör det kommer det en massa seasors och har det ingen ljus. Så det hade varit rätt. Tungt den gången. Ja. Ja, jag tog den ut och typ 3 gällande idag. Ja, massa enpoäng. Jag satt med törntrevet på handen den här tiden som jag spelade aldrig för att det liksom, jag snodde massa tre eller enpoäng och sen så var det så här, men det finns ju inga enpoäng kvar. Ja. Det finns ju inga mer. Så jag plockar min exchange då jäkligt sin. Den hade ju bara tagit en fot. Det är svårt när du har den där jäkla. Så Kim är ju bra mot CSM, men ja, det kan bli jobbigt. Ja, precis. Jag tänkte nog inte på det direkt. Jag bara, men jag vill bli av med typ så här alla de här bra flöjt. Ja, men vi tror att det är det värsta man kan göra. Ja, jag håller också. Mer passande. Mm. Ja, lägga till. Mm. Det är ju stål. Det är från där. På det här. Mm. Vilken vill accessa först? Undersa. Den? Jag har varit full med bankers. Trash. Trash. Mm. Sen nästa. Ja, jag får det. På 5. Klick 2, Death is Wild. Time credits. Och ta bort en type. Dra ett kort. Det var det jag räknade med. Jag har en möjlighet. Men det kommer att vara så här. Det står det riktigt när du spelar. Jag vet inte om man inte kan göra något åt det. Det här är ju spelar ju ingen köp. Det är bara nytt. Tänk att det är
Jag hoppar. Det är kort. Yeah. Får en kväll att spela här med Xbox. Ja, jag sände det till Jag måste göra en liten run på åker så kan du resa en isbörn. Som den just nu. Lycka att springa här. Kör diabetes. Fan taj. Ta bort taj. Ta bank job. Så vi tar 8 pengar på första tur. Klart. HQ första. Trace. Han har ett link. Metakol. Bra veta. Dra ett kort. Dra ett kort. Jag skulle just behandla för fan. Ja. Tack då. Det är sant ändå. Ja. Well, I will need scoring. Okej. Ja. Det är bra. Det är bra. Because it's that time when you're going to go and say something. Yeah, costs. I really like the structure. Yeah, I think pretty much. Ett klick kvar. Vi tar en kredit till och slänger en fin för det. Yeah, I already have it in my hand.
Två pengar från den. Jättekolla den. Vi får kolla den. Det är lura, men inte. Sen tar jag två pengar. Jag tänker på det.
Två körsälen. Fyra, och sen trades fyra antar jag. Ja. Tala två. Sen körs den andra. Ja, den är på tre för mig. Ja. Sen tar jag en peng. Ja. Ja, jag ska slänga den special order. Eller nej, slänga den. Hej. DBS. Precis, det är en visning. Japp, på den sen. Sen är du klar? Sen är jag klar. Uppifrån Ashrise. Det är faktiskt tema. Två.
Och sen att jag kör med Lars Parker. Ja. Det är ja, det är Sista så spelar jag Tepper. Ja. Det är Sandy Bess som får en står på den. Pika på dina kort. Vill du bara köra bort sig? Det är ganska standard ner och leka sig. Jag ska köra Arivoar. Gamble. 5. 2.5.
Den som håller på nu fortsätter. Den som kommer en tur till. Hur går det? 3-3. Två klick kvar då. Det var ju snarare en gända helt plötsligt istället. Jag tror det var att du tyckte hon sa 5 minuter. Jag trodde det var aslugnt också. Att vi i alla fall hade ett par under. Kort på kul. 5. Kort på kul. Springer HQ. Du springer HQ. Ingen S. Trace. Trace. Kollar två extra. Okej. Det var en första. Jag var det. Inte att jobba den dit. Inte att jobba den dit. Så... Vi tar den med kampen. Så den måste du bypassa den. Ja. Den också inte resta den första. Precis. Den vi kör på. Du får titta på det. Japp. Vi kör. Inte. Vad ska jag resta den här? Så får jag 9 pengar. Så klockan är 23:30. Hur mycket pengar har du? 23, så mindre. Yes, same source. Change on there. Jag vet inte hur mycket jag betalar med till. Alla pengar nu. Måste vi få länk också, 25 kan du betala. Vad sa du? 25 behöver du betala. Jag får länk. Precis, och sen plus när man exchange kostar inget som även tar med 30, så får du ändå en tag. Mm. Och sen exchange. Yes. Då fick du en time win. Precis, då får jag en time win. Nej, två fortier. Alltså då drog jag. Båda i botten 6. Fuck, det är lite asså. Nej, jag vet inte. Det var ju det där att du... Om du, eftersom du inte vill ha något oavgjort så var det ju med risk att börja springa typ. För det hade ju sett scissors och exchanges tidigare. Liksom. Kanske bara inte har sprungit men det är ju kul.